Med några samtal före, men du behåller din plats i kön. Fortfarande några samtal före, men du behåller din plats i kön. Fotboll, det är jävla särskilt. Kaffe upp och går alltså. Det är fortfarande några samtal före, men du behåller din plats i kön. Ja, det är Maxine. Ja, tjena. Det är Leifi. Jag skulle vilja beställa såna, biljetter på. Till vad? Till den här föreställningen på Maxim-teatern. Ja, men vilken dag? Så vilka dagar ni har så vi 25 krabbarna som vill gå. Hallå? Ja, men jag måste veta hur många biljetter och vilken... Vi är 25 krabbarna som vill gå, va? Och sen du får säga till mig vilken dag är bra, va? Onsdag den 15/11. Allt är bra. Ja, 25 stycken. 25 krabbarna vi är. Ja, då ska vi se här. Jaha. Vänta en sekund, vänta. Ja. Sarja nu hållit häften innan jag kommer och klappa i sexten, va? Hämta hit den där jävla krocken innan jag stryper jävla ungarna och döda, va? Hallå? 25 stycken har jag då den 15/11, Ja. onsdag. Ja. Då bokar jag dem. Och telefon till dig. Det är 0, sätter man 0. Ja. Alltså 070. Ja. Så 4, 6, 9, 3, 7, 4, 8 är det. Och jag heter Leifi. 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 Så. Vad ska du göra ikväll? Jag ska äta tjejmiddag med massa flickor. Och så trevligt, det är bra. Ja. Och jag hoppas du ska få en bra kväll, va? Ja, men nu ska du se. De här biljetterna måste du hämta senast den 14/11. Vad kostar det här då? Hela kalaset vill veta. 9125. Du har ett bokningsnummer här också. Ja, ge mig. 804 Nöjlekose. 885. 85. Okej. Ja, och senast den 14 november måste den hämtas då. Okej, men sen ikväll om ni blir lite pilska att ni kan ringa och jag kommer. Ja, det är bra. Det är bra.